Jaha. Nej, nej. Det är ju inget regelvidrigt i det. Under måndagskvällen så var det avgörande semifinal mellan Täby i vitt och AIK i svart. Och det började med bortaledning 0-1 Kim Nilsson efter 11.38. Ja, och lite typiskt AIK på mål här. Det vill säga mycket trafik framför mål och spelare som vill jobba på returer. Kim Nilsson fick både en och två chanser på den där returen ifrån Daniel Ramsin. Kvitteringen det dröjde inte speciellt länge. 23 sekunder närmare bestämt. Johan Edlund 1-1. Och han gör målet med lite tur också. Den tar i stolpen, ryggen in på Patrik Jansson. Och det här tror jag var ett oerhört viktigt mål för ett Täby som jag inte tyckte började matchen speciellt bra. 2-1 för hemmalaget sedan efter 16.53. Danny Bron Sundbom hade en fin kväll och han skulle göra sitt första mål den här kvällen på det här sättet. Ja, bra förarbete av Sundstedt. Sen också Hagberg som står assisten och Sundbom får komma in där i en andra våg bortglömd. Ytterligare ett mål skulle falla i den första perioden. Psykologiskt viktigt för Täby såklart. 19.50. Linus Jämtdahl 3-1. Ja, oerhört jobbigt för AIK. Man höll i och höll i och höll i och så gick man på ett sista anfall innan periodvilan. Och det är Linus Jämtdahl, precis som du nämnde, som trycker dit den bortom Patrik Jansson. Passningen kom från Johan Edlund. Det var det resultatet vi hade med oss inför den andra perioden. När 4-1 skulle komma från Täby 3.46 in. Danne Bron Sundbom. Sundstedt står för passningen och det är en kontring just mot AIKs första femma. Och andra målet för kvällen är ett faktum för nummer 33 i Täby, Danne Bron Sundbom alltså. 5-0-2 in i den andra perioden. Då kommer reduceringen 4-2. Det kommer ifrån Fredrik Juling. Ja, det är första femma igen och de hade vi börjat skjuta lite mer tycker jag här i AIK. Det är Juling som trampar in från kanten och drar iväg ett snärtigt skott. Om 3-1 var ett psykologiskt viktigt mål för Täby i slutet av den första perioden så var det då 5-2 efter 19.48. Danne Bron Sundbom här i den andra. Patrik Hagberg som ställer hela AIK-försvaret genom att vika tillbaks den här bollen vid första stolpen. Han hittar Sundbom. Det resultatet hade vi alltså inför den tredje perioden när 6-2 kom efter 5.33. Det var Johan Edlund. Samma sak här. Huvudrinnen hittar ut Edlund och Edlund får tid på sig här när AIK-försvaret jobbar hem i en kontring. Som ni ser så touchar bollen i bröstet på Linus Jämtdahl. Sedan tog AIK tillvara ett powerplay på bästa sätt. 6-3, 8-18 in Lorendal. Ja, Lorendal då som sköt väldigt mycket och hade ju naturligtvis uppgiften att göra det. Och det är en mycket fin pass också av Carl-Johan Nilsson. Visst hopp tändes alltså för AIK. Men 7-3 kom i den tredje perioden 18.03 och då var det Danne Bron Sundbom så småningom här i tom kasse sedan Fischerström slog bort den där passningen. Ja, Fischerström hade ju spelat väldigt mycket och var trött naturligtvis. Och där fick man väl ett av många lägen mot öppen kasse. Och Sundbom gör ingen misstag. Skymtade blir den stora matchhjälten får vi väl ändå säga i den här matchen. Med sina fyra mål, ja. Och man skymtade en nöjd tränare Magnus Gärdlund. AIK tröstmålade. Det gjorde man efter 19.45, 7-4, Fredrik Juling. Ja, det gjorde man. Men då var ju som sagt matchen redan körd för AIKs del. Då kan vi alltså konstatera att Täby kommer att på lördag möta Uppsala klubben Storvreta i final i Globen. Klockan 15.00 startar den matchen alltså. Vi sänder direkt i TV4. Vi har också en damfinal med start 12.30. Den matchen spelas mellan Umeålaget Iksu och Rönnby. Väl mött på lördag alltså, vilka finaler?